Ja, hjärtligt välkommen till Nyheter för Trær. Klockan är 3. Politiet efterlyser en eik av kanadisk upprinnelse efter våldtäkten av en prydbusk långt in i granskauen på morgonkvisten idag. Ja, den harbarka eika ska ha förgrenat sig flera gånger och ska mellan annat hövla över hon med flisen långt upp i busken. Ja, prydbusken ska ha rota runt på gjengrodde stier då gärningseiken brottfällde hon bakfram. Hon rakk att bli bestövad för hon sparkade eiken i nötterna och knack samman och grein. Ja, dålig sak det här. Ja, och politiet beskriver eiken i 340-åren som höj och massiv och med en stor totomspire. Politiet brystar ned saken och vi har fått besök i studio här idag, du grönne glittrande tre. God dag. God dag. Välkommen du som vi ser så gärna. Vi hörar alltså här att politiet drysar ner saken. Och vad menar du, unge prydbuskabegare, för att undgå att bli grafsa i busken? De bör gå runt om en enebärbusk. Enebärbusk. De bör gå runt om en enebärbusk till en söndag morgon. Till en söndag morgon. Ja, tack till dig du gröna glittrande tre. God dag. God dag, ja. God dag. Ja. Till slut så ska vi höra att det gamla pengetre Espen Linn inte längre får lön. Linn som är personlig kristtorn säger han är osp på att han inte säljer bra för tiden, men att han blir mest alm av allt snacket om att han är bök. Ja. Sån går det kanske när man växer upp med björk i högtalarna. Det var tre nytt för denna gång på tid och tre av. Ja, tack för.